bra, där är ni ju. Ja, ni måste komma hit och hjälpa till och leta efter en snigel. Jag har lovat att passa Margit snigel här när hon är ute och leker i humlegården. Och snigeln är borta. Ja, vi hittar inte någonstans. Ni måste komma hit och hjälpa till, Kinder. Vi hittar inte den här snigeln någonstans. Ni får komma på sportlovet. Kom klockan 13, 14 eller 15. Då kan ni komma hit och hjälpa till att leta, för vi hittar den inte. Jag letar över här.